2. Kör! Kommer igång invändigt ett Quiet Please. Har där bakom nummer 2 Kimby Dream på led också 3 Macbeth Brewline och 4 Christian Palema. Snabbt där bakom från tillägg nummer 10 My Ovi. Galopp i kön för nummer 7 Erika. Vi har där också på innerspår nummer 6 Katten Shamsin. Där finns också på innerspår nummer 8 Drew Breeze. Har på utsidan 9 Bahama Mama Ås. Har också längre ner i spåren 14 Boy Hornline med 12 I Your Bear. 500 meter avverkar vi på nummer 1 Quiet Please på 1.18,1. Som andra fortfarande nummer 2 Kimby Dream invändigt där 3 Macbeth Brewline. Och galopperar i kön nummer 9 Bahama Mama Ås. Längre ner i ett andra spår på väg fram 12 I Your Bar Bear heter den. Men där framme fortfarande en längd till godo med ett Quiet Please som andra nummer. Diskvalificerad häst nummer 9, Bahama Mama Ås, Klara Jonasson. Vi kommer nu strax upp till passering 1000 meter. Quiet Please får nu sällskap av nummer 6, Katten Shamsin. Vi öppnar varvet på 1.17,2. Då har vi de två förhandsfavoriterna längst fram. Ett Quiet Please har nu på utsidan 6, Katten Shamsin. I rygg på ledaren 2, Kimby Dream. Där följer 3, Macbeth Brewline. Vi har där också 10, Mai Ovi och 4, Christian Palema. Längre ner på innerspår finns även nummer 8, Drew Breeze. Men där framme nu ut på den sista bort i långsidan 800 meter hem nummer 1 Quiet Please 2 Kimby Dream fastlåst i bakfickan första häst i andra nummer 6 Katten Shamsin tempot mycket högre nu när vi har avverkat 1500 meter leder gör fortfarande ett Quiet Please avverkar 1500 meter på 1.16,4 när det nu strax återstår 500 meter av loppet leder gör nummer 1 Quiet Please letar luckade bakom fastlåst dock diskvalificerad häst nummer 7 Erika Jennifer Persson. Ja, de är nu inne i slutsvängen med 400 meter hem. Quiet Please främst. Letar lucka där bakom. Gör 2 Kimby Dream. Nummer 6 Katten Shamsin tapper på utsidan. Med där bakom också nummer 3 Macbeth Brula. Det är bland dessa det står när upploppet nalkas. Leder fortfarande ett Quiet Please. Upp på utsidan kommer nummer 6 Katten Shamsin. Letar lucka fortfarande. Gör nummer 2 Kimby Dream. Quiet Please. Katten Shamsin har vi på utsidan. Quiet Please är längd till godo. Luckan kommer för nummer 2 Kimby Dream. Plockas ut i ett andra spår. Quiet Please har en längd till godo. Då, nummer 2 Kimby Dream närmar sig slutskedet. Katten Shamsin har nummer 2 Kimby Dream hinner dit. Sätt 7,08. Plats odds Kimby Dream 1,44. Quiet Please 1,16. Katten Shamsin 1,28. Vi ser hur löser sig för favoritens Katten Shamsin, häst nummer 6 Emilia Leo vann ju 3 segrar på Rometravet i fredags, nominerad till årets komet. Hon har ett stängt spår från start. Får se hur det löser sig invändigt från 20 meters tillägg. De är iväg och det är betrodd ett Quiet Please som tar hand om täten för nummer 2 Kimby Dream. Ingen större strid eller kamp första biten som trea följer nummer 3 Macbeth Brewline. Där bakom 4 Christian Palema. De uppradade tillägg, eller starthästarna där. Hur går det för tilläggshästarna? Ja, det ser ut som att Emilia Leo har hittat ut nu. Det var den som galopperade utvändigt och hon slinker ut. Erika galopperade en del spelade i det här loppet också. Ja, då slinker hon ut på passet med 6 Katten Shamsin. Så det stora problemet från start är löst för Emilia Leo och hennes häst andra utvändigt. Vilken drömstart det blev.
mesta går hennes väg för dagen, som jag har varit inne på. Leder gör nummer ett, Quiet Please, kommer till 500 meter på 1.18 ungefär. Galopp längre ner också då för 9, Bahama Mama Ås. Ja, man ska inte glömma bort ledaren, Quiet Please. Rätt så vettig Montehäst, Ola Alsen är optimistisk. Och Sveriges andra Montehädrottning, Sofia Adolfsson, är den som rider den. Det är ju hon tillsammans med Emile Leo som är de som absolut mest sticker ut. Nu kommer Leo också att ta sig fram utan att komma ledaren. Snart är de där framme sida vid sida. Har i rygg på ledaren också nummer 2 Kimby Dream, Fianne Åsberg, som inte heller är att förakta på något sätt. Hon är dessutom regerande svensk mästarinna, Jenny Åsberg. Man kommer upp mot varvet då. 1.17 ungefär, första varvet på ledande ett Quiet Please. Ja, så har Emile Leo placerat sin häst utvändigt om den värsta antagonisten. Nu borde det väl vara de här två som kanske kan tänka sida sista varvet. Flera av hästarna har haft problem tidigt och tappar faktiskt väldigt, väldigt jämn klass på loppet. Ja, så ser det ut att vara när vi har 800 meter kvar till mål. Sofia Adolfsson kastar en blick över höger axeln och kollar efter Emilia Leo. Det är inte första gången de här två tjejerna möts direkt. Ett Quiet Please med nummer 6 Captain's Champagne på utsidan. 2 Kimby Dream kan bida sin tid. Det är sällan man blir fast i de här loppen, det ska jag säga. 3 Macbeth Broline finns där bakom, liksom 10 Majo. Vi övriga deltar inte när vi har halvarvet kvar. Nej, Adolfsson har bra tag i ledaren, men det har även Jenny Håsberg i ryggen och jag tror att det kan vara faktiskt värsta konkurrenten. Ingen av de här tre första har börjat rida för fullt. Och vi ser ju att fältet fortsatt är väldigt, väldigt utspritt in i sista svängen. Och det tar lite dåligt ledningen. Ja, och då får Emilia Leo nytt mod i 6 Kattens Chans in också på utsidan. 3 hästar in mot upploppet. 1 Quiet Please. Se om stilen kan rätta upp sig in på upploppet, in på rakan. 6 Kattens Chans in försöker på utsidan. 1 Quiet Please mellan hästar. 2 Kimby Dream möjligen som kommer att få luckan. 1 Quiet Please rycker dock undan med längd. Men här kommer 2 Kimby Dream och utmanar. 1 eller 2. Det är 2 Kimby Dream. Vi inleder med hemmaseger här på Bollnäs.